Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Loven Moving Simulator här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera på min YouTube-kanal, då klickar du på prenumerera-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Så passa på och glöm inte att klicka på ringklockan, för då ser du vad som händer här på kanalen. Men nu tänkte jag att vi skulle köra lite gräsklippare, så nu får ni haka med och åka lite gräsklippare med jag. Nu ska vi se vem som skickar ett sms till jag. Så haka på. Ska vi hoppa in i spelet. We'll be right back.
Så där, ja. Så där snyggt vart det när jag klippte. Jajamensan! Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och kikade på, då kan du klicka upp en tumme upp. Tycker inte du om den här videon, då så klickar du ner en tumme. Eller så letar du upp mig på Instagram och följer mig där. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig och sen så ses vi och sen på återseende. Boom, yeah!